OS-guld, VM-medaljer och strålkastarljus, men allt till ett högt pris. I boken Som ett proffs är den förre skidskytten Björn Ferry en av de sportprofiler som väljer att berätta om tiden som världsstjärna och vad som väntade efter karriärens slut. Och Trots alla framgångar är livet som elitidrottare inget Björn Ferry rekommenderar alla. Det är inte helt självklart att elitidrottare är helt hälsosamt. Man har gärna den bilden, att man förknippar det med hälsa och sundhet. Men det är inte lagom. Nyligen så berättade Elisabeth Högberg att hon inte fick sin mäns under sju års tid. Ja, men det är så det är. Elitidrott är ju så. Då säger folk utifrån att man tränar för hårt. Men nej, ska man lyckas så är det inte riktigt hälsosamt. Det är inte som att motionera. Elitidrott är inte alltid hälsosamt. Många som det går bra för skulle lika gärna kunna hamnat på en helt annan plats. För idrottare går ofta fullt för sin grej, så då går det att likna vid ett missbruk. Missbruk är kanske ett starkt ord, men det är så, säger Björn Ferry till Expressen.